a release party, but we don't have the records. It's not ready yet. But we got t-shirts, fresh as fuck, $100. Buy it, support, and we're gonna play soon, yeah, again. Should I speak Swedish or English? Swedish! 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 Invandrare hardcore! Det är faktiskt fett som fan! I got some inflammation in my back, a sore throat.
What did you eat anyway? I'm an old man now. I probably got 20 years more on me. 35 now. Kalle, how old are you? How old are you? Older than you. Older than you. Okay. Vivi, more stage dives. Yeah, I don't have to say it. What the fuck? Let's come close. Next song's not a cover, so you gotta show appreciation for our old song. We'll be right back.
Ja, tak var. Du hade kört på svenska, fy fan. Du hade på riktigt. Kör på svenska, fy fan. Sista latten, KF. Jag vet inte. 50% häcken. Texifrån, men kan ta en micka. Hunger. En ändå. Två sista latten, vi ser massa med stage där. Den där låten heter Years Later. Och typ Years Later, när jag var typ 13, 14, 15. Jag drömde en dag jag skulle flytta till Sverige från Brasilien. Och typ spela på band här och träffa folk som jag har kollat upp ganska mycket. Och typ, det är inte big deal, men till mig det är så jävla mycket deal. Jag är här ändå. Och det är inget jävligt. Man är stolt på ett land eller någonting. Jag älskar vara här. Right place, right time. Så, years later.